Brynäs, men då kommer det. Och Ryno i friläge. Ryno för säsongens första årskull. Han tappar pucken och han kommer istället till Eldefelt. Ryno sparkar pucken från Wikström. Vad gör Ryno? Han lägger den för Pettersson som gör 3-0! Vad händer? Hur är det möjligt? Så kommer Ryno som har med sig Nygård. Nu är det 2-1 för Färjestad. Här är ju